Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och välkomna till en söndag i mitt liv. Alltså jag tror inte ni förstår hur varmt det varit i natt. Alltså kärnan, och jag vet inte vad det är, men jag har haft någon grej på de senaste typ 2 månaderna. Att jag vaknar liksom så himla konstigt. För ni vet alltså, hur ska jag förklara det här nu? Om man har en säng, man sover ju så här. You know? Men jag vaknar så här. Jättekonstigt. Jag ska börja dagen med att ta en tablett som jag provar ut. Det är någon sån här för problemmage. Man bara, jo tack, that's me. Men jag kan inte riktigt ge något uttalande än om det har funkat. För jag måste prova det lite längre. Jo, jag ska göra en iskaffe. Och där, alla piller är tagna. Nej, men alltså det är vitamin, piller. Göra Lisa glad, piller. Jag nämnde ju alltså när jag köpte den här kameran att jag hade beställt också ett objektiv till så att det blev vidvinkel. Och det har ju kommit. Det kom igår. Eller förrgår. Jag kommer inte att säga ihåg. Men här är det i alla fall. Men av någon anledning så kom inte den ringen som man ska sätta fast på den här kameran. Så att man kan sätta fast det där objektivet. Den var inte med. Så igår kväll så beställde jag en sån ring. Och jag hoppas att det är rätt. För grejen att den som man kan köpa från det här märket var slutsåld. Ja, så jag fick chansen. Men det kostade typ så här 60 spänn. Men den kommer i alla fall kanske i början av veckan. Eller mitten av veckan. Jag beställde från en svensk sida. Så att det går ju snabbt. Men Carl, vad ska vi göra idag? Det var ju snack om att köpa cykellås. Ja. Alltså våra cyklar står på riktigt. Du får skicka en fråga om koden. Alltså våra cyklar. De står fortfarande vid vår gamla lägenhet. Som vi flyttade från i oktober förra året. Vad bra! Kärnan alltså. Jag ska ta och, förresten kommer jag på. Jag ska ta och gå och göra en liten ansiktsrutin. Jag har nämligen börjat använda lite nya produkter. Och alltså, kära någon, vilket glow! Alltså jag såg så fräsch ut. Och det höll hela dagen. Nej men alltså, det blev helt sinnessjukt. Så att jag kan ta, alltså länka dem åt er i beskrivningen. Jag tror att det var för att jag... Nej, så att... Sådär! Alltså finns det någonting härligare än att vakna upp till att Helene Torsgården har lagt upp en ny vlogg. Alltså, jag får inte nog av kvinnan alltså. Helt sinnes. Men nu har jag i alla fall gjort min lilla routine. Och... alltså wow. Just det, jag glömde en sak. One second. Ös på bara. Show no mercy för 17. Ha? Det är härligt. Men alltså titta. Kolla på det här glowet. Ser så fräscht ut bara. Hur härligt. Oh, jag älskar hudvård. Jag har ju fått en annan hudvårdskil. Där. Publicera senare idag. Eller ja, när jag är klar med den helt enkelt. Nu ska vi se, jag ska rendera den här.
där, skönt, klockan är 20:20. Är du som ligger där? Jag så trodde att det var en spinner på mitt ben för att jag känner någonting. Men det var ju lille Alfons. Gulle. Nu är jag i alla fall fixat klart så att jag kan publicera den här videon sen. Men ska vi dra iväg då på lite ärenden? Ja. Ja, då sätter vi på oss någonting. Ja. Om du vill ha det där. It's up to you, man. Men sök på det. Mm, det är god timme. Det är bara Biltema, det är som är öppet. Men vad gör vi då? Nu har jag satt på den här grejen så att man kan filma ute när det blåser över micken. Så jag får se nu ifall ni ens hör mig. Det här blir ett litet test. Sådär. Men nu är jag i alla fall på väg till bilen. Alltså jag ser inte min bil. Jag fattar inte. Vart har jag ställt den? Jo men där är den. Vi har velat evigheter vad vi ska göra. Men vi kom nu fram till att vi åker till Karls föräldrar. Med katterna. För att Karl ska jobba nu måndag till torsdag. Och då kommer jag ju vara hemma med katterna. Liksom, så att då tänker vi. Då passar vi på så att de får komma ut lite. Röven var varmt. Alltså det är helt sinnessjukt. Alfons har inte lika bråttom med att komma ut som Kasper. Kasper blir uttråkad i allting. Så han måste göra något för sen. Är katten. Ja. Ja, ni så. Promenad. Klockan 9:30. Eller vad är den tiden? Ja. Mysigt, det är jättevarmt ute. Och tyst. Dessutom. Call it off and don't look back. Take me off this lonely track. All my worries of yesterday. Jag har inte riktigt kunnat filma så mycket under kvällen för att jag har sysslat med lite så här
saker jag inte kan filma. Men det var jättemysigt i alla fall att gå en promenad och himlen var så himla himla fin. Och det var skönt att komma ut lite för det var så himla varmt i lägenheten. Men det var ju jättevarmt ute också såklart. Oj. Det kom en buss tror jag. Men jag vill i alla fall säga tusen tack för att ni kollade på den här videon. Tycker ni om den, tar jättegärna och gilla. Och glöm inte att prenumerera för att inte missa. Och hjälp när jag lägger upp en ny video. Ja, ni får det så jättebra. Jag ska gå och lägga mig. Vi hörs. Hejdå.